Uttag av skogsbränslen ger inte bara förnyelsebar energi utan även en intäkt till skogsägaren. Uttag av skogsbränslen i slutavverkning ska anmälas till Skogsstyrelsen. Vid avverkningen arbetar skördaföraren så att groten, det vill säga grenar och toppar, hamnar i högar. Metoden kallas grotanpassad avverkning. Efter avverkningen ska helst grothögarna ligga kvar ett tag på hygget för att bära av, varefter barren lämnas jämnt spridda över en större yta, vilket oftast är svårt att genomföra i praktiken. Därför är det numera vanligt att man skotar ut groten från hygget i direkt anslutning till avverkningen medan barren sitter kvar. Avbarrad grot skotas ut i ett senare skede. Avlägget sker på en lämplig plats där en flisningsmaskin kommer åt högarna. Vältan täcks med papper emot väta. Efter lagring i vältan kan groten också transporteras direkt till en terminal för upparbetning. Men det är svårt att komprimera lassen så hårt att transporten blir ekonomiskt acceptabel.